Kristian den andra blev kung i Sverige 1520 och bjöd in Stockholm på en fest där han kan låsa in dem. Kristian den andra ville hämnas för Sverige hade kränkt hans biskop. Kristian den andra började döda folk på Stockholms torg. Han dödade de som var kättare. Kristian den andra dödade 2 biskopar och 94 svenska män.